Montage. Nej, vi har tagit ändå, man! Om jag inte hade fel hoppet. Hallå? Jag var det. Jag trodde jag dödade honom, jag trodde jag dödade honom. Ja. Jag rådvinkar. Jag inte vinkat. Applasha. Quantum. Oj, oj, oj! Så ja! Ny box död. Åh, vilken prefire han åkte på. Nu är det mat här nere. Det är en till här. Lol.